God morgon från Paretodesken onsdagen den 27 april. Det blev ytterligare en tuff dag för Wall Street igår. S&P 500 stängde på hela minus 2,8% och Nasdaq minus 4%. Vi såg ju i måndagshandeln att börserna lyckades återhämta sig men vände alltså ner skarpt igår. Och vi ser även att Nasdaq är nere återigen i en björnmarknad. De har fallit 20% från toppen i januari. Vi har en riktigt tung rapportdag idag. Vi får rapporter från bankerna i form av Handelsbanken, SEB. Vi får även rapporter från Assa Abloy, Trelleborg. Vi har Bioinvent, Lundin Energy, Telia, AAK bland annat. Och vi ska prata om några av de här rapporterna. Bankerna kom in med starka rapporter överlag, speciellt från SEB. Getinges rapport var sämre än väntat. Och Telia rapporterar en solid kvartalsrapport. Vi ska prata lite Kambi som kom i rapport idag. God morgon Walter Lindhagen. Kambi har ju haft det tufft. Hur var kvartalsrapporten nu i Q1? Nej, men Q1-siffrorna var ganska i linje med vad vi hade förväntat oss. Lite lägre än konsensus dock. Så försäljningen kom in 3% lägre än konsensus och 5% lägre på EBIT. Så att aktien handlades ner här i början och jag tycker det känns rimligt. Antagligen så kommer det komma lite negativa estimatjusteringar här bland konsensus då. Men underliggande växer man ändå rätt bra, men man har ju det tufft eftersom man tappade DraftKings förra året här som tynger siffrorna så att säga. Men vad har de för framtida tillväxtplan i USA nu? Men man kommer fortsätta expandera där och i Q1 här så hade man 11 partner launches då. Samtliga var i USA. Och det kommer fortsätta med fler launches under året. Så det finns ju fortsatt goda tillväxtmöjligheter där. Men det kommer bli tufft att kompensera för de kontraktstapp man har fått i form av DraftKings. Och sen kommer Penn lämna då nästa år. Kindred kommer ju gradvis här att gå in-house om ett antal år också. Så det är tufft att kompensera för så stora kontraktstapp helt enkelt. Och så har vi ju fått en hel del verkstadsrapporter. Idag fick vi Assa Abloy, igår kom Atlas Copco, Alfa Laval och sen så kom även SKF som jag pratade lite om i gårdagens Paretodesken. Men vi kan väl få en update från vår verkstadsanalytiker Anders Roslund också. God morgon Anders Roslund. Om vi börjar med Assa Abloys rapport, hur kom den in idag? Ja, den var betydligt bättre än väntat. Den organiska försäljningsökningen var 14% och vi analytiker hade trott på ungefär 9%, så att det var någonstans 5% bättre än väntat. Och igår kanske ännu mer spännande fick vi rapporter från Atlas Copco och Alfa Laval, två riktigt stora bolag. Hur var de rapporterna? Ja, Atlas var nog som förväntat skulle jag säga bra. Men aktien gick ändå ner 5% för att det var lite sur dag. Och sen har ju många bolag kommit in med väldigt starka orderingångar. Och det gjorde ju Atlas också. Men lite bättre än väntat men inte mer. Så man kan säga väldigt mycket i linje och det räcker inte riktigt idag. I alla fall inte igår. Och sen Alfa Laval kom in också lite bättre än väntat.
Men det var kanske lite fel segment. Det kom in väldigt bra i food and water, vilket ju är jättebra. Men jag hade velat se lite mer i energisidan. Det är liksom det som håller uppe hela alfa-caset. Det är energiomvandling, energibesparingar. Den sektorn går bra. Den var upp orderingångsmässigt 16% organiskt. Och utsikterna är fortsatt starka. Men sen kom marginalen in, som väntat, men den var boostad av en massa lagervinster på kanske 150-200 miljoner. Och samtidigt hade man en dålig marginal i marinsidan på grund av att man har tagit gamla order, eller man har gamla order från 2020 som nu levereras till väldigt låga marginaler. Och det överraskade marknaden lite. Så positivt med de här nickelvinsterna, men de är ju inte uthålliga. Och sen var det negativt med den här avvikelsen. Så att det blev, aktien fick stryk 11% igår för lite så där surt att det inte var bättre. Mm. Jag drog ner riktkursen 10 kronor, det är allt. Ja. SKF kom ju också med rapport igår. Jag pratade om det lite på desken, men jag vill gärna höra din åsikt också. För den överraskade ju verkligen. Det verkligen, och dels kom det in lite bättre på tillväxtsidan, 6,5 mot lite 4%, men det viktiga var marginalen som var betydligt bättre än väntat, och det är då framförallt prishöjningar som man får igenom, och det är ju SKFs känsliga part här, att de kanske har lite svårt att få igenom prishöjningar, men nu visar man att man är på banan igen och då blir marginalen bättre. Så jag tycker att ja, den var upp några procent igår, men jag tycker aktien har en jättepotential nu när man visar att man kan hantera de här kraftiga råvaruprishöjningarna och andra prishöjningar också. Ja, du har ju varit lite tveksam till deras mål och strategiomvändning. Har du fått bevis på nu att det kanske är rimligt? Nej, det här är nog, rapporten visar bara att bolaget är mycket bättre skick än vad vi kanske trodde inför den här rapporten. Men däremot deras framtida strategi att de ska dubbla omsättningen här till 2030, det är nog en hel del frågetecken. Men ledningen lovade igår att de ska gå igenom det här i detalj och tala om precis de här områdena, magnetiska lager, keramiska lager och så vidare, vad som kommer att vara tillväxtmotorer. Och då kan ju tänkas att det gör oss lite på mer gott humör när vi hör den presentationen. För just nu är det en rabatt faktiskt på den nya vdn. Men jag tycker att ett, en bra rapport, och två, kanske lite mer klarhet i den framtida strategin. Ja, ja, tack så jättemycket Anders. Mm. Fint, tack. Hej då. Tack så mycket för att ni har lyssnat den här stressiga rapportmorgonen. Jag ska även tipsa om att vi har ett nytt avsnitt av Pareto Podcast ute som släpptes idag, där jag pratar med Erik Lundqvist. Han är investeringschef på Coeli. Om makroklimatet, han menar att det krävs ofta många smällar för att få en bullmarknad på fall, och vi går igenom några av smällarna och några av orosmomenten som vi har just nu, bland annat räntehöjningar, hög inflation och QT. Så ja, gillar man makro tycker jag absolut att man ska lyssna in på det avsnittet. Vi går igenom många av de här faktorerna. Ha nu en riktigt trevlig onsdag.